Ja, och det är lördag. Alltså inte fredag. Det kom lite emellan igår. Och därför kom inte filmen igår som jag flaggade för skulle komma. Men den kommer här istället då. Det har inte hunnit hända så mycket, men en del har faktiskt hänt. Så vi tar med det också istället. Ja, det var ett val i England. Ett eh, snabbval som var nödvändigt för att etablera majoritet i parlamentet för att kunna genomdriva Brexit. För annars hade vi haft samma soppa igen. Och kunde dra ut, hade så att säga djupa staten kunnat dra ut på det där ytterligare några år genom att bolla fram och tillbaka i det engelska parlamentet. Det visste Boris Johnson och det visste Nigel Farage. Och det gällde den planeringen som de hade möten om naturligtvis. Man har sett till att nu är det en mycket stark absolut majoritet i brittiska parlamentet och det blir Brexit. Varken mer eller mindre. Och det är naturligtvis flaggar Boris Johnson stort för nu. Och det är meningen. Som en konsekvens av det kommer det naturligtvis bli handelsavtal med USA. Och eh, precis som Donald Trump sa, Boris knows how to win. Och eh, ja, det här var så att säga i säck innan det kom i påse. Det måste bli så här och det kunde inte bli på något annat vis heller. Brexit är någonting som inte glädjer alla människor lika mycket som vill ha en överstatlig superstruktur. Som EU till exempel. Och det är de som så att säga har mycket att göra med CIA och haft historiskt naturligtvis. Och det här är ju ett CIA-projekt från början. Och de är naturligtvis inte så glada idag. Det är naturligtvis inte fest på Arsenalsgatan 8. Det är Investor vi pratar om i det fallet. Och Som vi kommer ihåg så tyckte Jacob Wallenberg att det var den värsta dagen i hans yrkesverksamma liv. Naturligtvis. Margot Wallström Hon tyckte att eh, vi förlåter er aldrig när det gällde Brexit-omröstningen. Och sen la hon till att eh, Folkomröstningar måste vara väl förberedda. Och ja, Som svensk idag så inser man ju naturligtvis ganska lätt vad det kan tänkas innebära för någonting. Detta till det trots då att det här är världens bästa och mest demokratiska och humanistisk, mest humanistiska ja, stormakt i jordens historia. helt enkelt. Eller så är det absolut tvärtom i alla avseenden. Och vidare då så har den här Horowitz-rapporten kommit i USA. Och det här sitter ju ihop alltså. Det är integrerat det här, de här förloppen nu och det går allt mer mot ett. Och eh, Sverige kommer mer i ljuset av verkligheten efterhand. Horowitz-rapporten visar att det har förekommit missbruk och övergrepp av Justitiedepartementet, Utrikesdepartementet, FBI och CIA och sannolikt även andra underrättelsetjänster. Det här är naturligtvis inte särskilt lyckat för demokratin. Inte alls skulle man kunna säga. Rent av ett katastrofalt misslyckande. Och, eh, men nu är det ju så här att han har ju bara utrett förekomsten så att säga. Då finns det ytterligare en utredning som bedrivs av en herr Durham. Och Durham han har utrett det här mera specifikt i varje enskilt fall. Då. Och jag har naturligtvis ett mycket bredare beslutsunderlag. Och vilket fick det konsekvens att han omedelbart uttalade sig emot Horowitz-rapporten. Därför att han har som sagt ett större underlag för sina beslut. Men Säga, Horowitz uppdrag, det var vad det var och han har så att säga, fullgjort det. Men det är inte för den sakens skull något otillräckligt, utan det är bra, långt mycket värre än vad någon hade kunnat tänka sig och föreställa sig dessutom. Så absolut, det här kommer att bli en riktig katastrof för den djupa staten. Och den rullar upp sig efterhand efter och Vad innebär det här egentligen? Ja, det innebär till exempel nu att Republikanerna de tänker sätta igång alla utredningar igen. På egen hand, för att se till att det här verkligen blir gjort. Och det innebär alltså ifrån Hillary, eller E-mailgate till Benghazi-gate till you-name-it-gate, helt enkelt. Det kommer sättas igång. Och eh, som av en händelse så tycks det vara så att Trey Gowdy, han eh, slutar att eh, vara bidragsgivare till eh, Fox News. Han tänker göra något annat uppenbarligen. Till saken hör väl då kanske att Trey Gowdy har varit åklagare under större delen av sitt yrkesverksamma liv. Och ja, En rätt så bra åklagare, var det förefaller vara som. Och det är väl inte helt orimligt att någon från republikanernas sida som har en insikt i de här politiska processerna kommer leda det här utredningsarbetet. Och, men det återstår väl att se. Men vi kan väl tänka oss att han är väl som liksom klippt och skuren för just den uppgiften. Här hemma i Sverige så har vi naturligtvis vårt gamla Investor med Eriksson. Och ja, Börje Ekholm han har inte vett nog att eh, hålla käften stängd och sluta andas. Så han börjar skylla på, ja inte gruppcheferna men mellanchefer är han nog snart nere på i alla fall. Det är i stort sett det är anställda långt ner i organisationen som har pysslat med de här miljardmuterna. Därför att får man ett vite då från amerikanska myndigheter på 10 miljarder spänn, eller ja, en miljard dollar, då, då är det ju inte så att de här mutaffärerna är jättesmå heller. Det rör sig om substantiellt stora belopp och det kan man säga så här, det är ingenting för mellanchefsnivå. Sådana belopp passerar inte styrelsen, eller utan styrelsens vetskap helt enkelt. Men för sakens skull då, så måste då Sverige visa att vi inte är helt värdelösa. Och det är väl så att det i alla fall ser ut som att Finansinspektionen eller Ekobrottsmyndigheten bedriver en utredning i de här sammanhangen. Och det är väl som Robert O'Brien sa när han var här, det gäller handlar om det svenska rättsväsendet, kanske det mest värdelösa och genomkorrumperade rättsväsendet på planeten. Under stark förespegling av det omvända givetvis, precis som i de tidigare nämnda fallen med den humanitära stormakten och så vidare. Vi kan bara kallt konstatera nu att det här kommer bli en jul och minnas för svenskt vidkommande. Och det är väl bara som så att ett land eller en befolkning har den ledning som den har förtjänat. Och vi förtjänar det inte bättre. Och nu försöker man naturligtvis svänga till det här då, genom att skylla på migrationen. Det vill säga det är hur mycket iscensatta våldsdåd och dåraktigheter som helst. Och Det är för att flagga upp för att Sverigedemokraterna ska kunna införa den repressiva staten, eller en större omfattning av den i alla fall. Den, alltså polisstaten eller öppen fascism helt enkelt. Och eh, Alla har väl nästan klart för sig nu att det är faktiskt så att Investor förespråkar den här invandringen och det är väl inte så att man på allvar tror att de tänker lämna ifrån sig nycklarna till chefshytten till några imamer från Bagdad eller något kalifat någonstans. Så är det ingen som tror på det där ändå. Det är liksom redan larvet. Och med det i åtanke så kan man väl kanske tänka sig att ingen annan inom den politiska adeln heller kommer på idén att det är någon annan än Investor som ska fortsätta bestämma. Och är det så som Investor har då kontroll på telekominfrastrukturen, alltså det centrala nervsystemet i ja, 180-tal länder då på jorden. Ja, då får man väl anta att de har väl hyfsad koll på vad de håller på med och planeringen är naturligtvis rätt så långt före vad folk i allmänhet förstår. De planerar i många decenniers cykler medan folk i allmänhet och i Sverige i synnerhet inte klarar av att planera längre än en vecka. Så det är lite orättvist så att säga, på så sätt men det är upp till människor själva att ta sig samman. Och för att kunna göra en bedömning vad som är rimligt och inte rimligt då måste man förstå sin omvärld för att kunna få en korrekt problemformulering. Och eh, samma det här tramset med att alla vill ha lösningar. Det är ingen idé att lämna en enda lösning till någon enda människa om man inte är så att säga, överens om vad som egentligen utgör problemet. Och Det gäller antingen monetärmekanik eller var och en vara och Det mesta när det gäller den geopolitiska utvecklingen springer ju ur att man ska så att säga, försv kunna försvara med politiska åtgärder varför man gör olika saker. Eller politiska argument eller politiskt trovärdiga argument i vart fall. Och, eh, det är naturligtvis så att räntekostnaden är vad den är, ackumulerat på jorden eller i en ekonomi. Och eh, Den är icke-produktiv och det kommer inte att ändra sig med det här systemet. Så enkelt är det bara. Ja, och med det får jag väl önska en fortsatt trevlig helg och sen kommer det faktiskt att bli lite mera och kortare klipp än de här långdragna kanske. När det nu eskalerar ordentligt inför julen. Och Det kan ju vara lite anekdotiskt, man kan ju minnas det här då att 1913, dagen innan julafton, då var det så att säga djupa staten som gick till val på att införa Federal Reserve som man kan säga är en global tappventil för de här historierna med det ekonomiska systemet. Det är liksom en säkerhetsventil man har. Det är en mycket central del, även om hela det här spektaklet regleras härifrån Sverige. Men hur som helst, det är nog inte omöjligt att någon har tagit fasta på det datumet och tänker sig så att svinhugg går igen. Med det önskar vi en trevlig helg. Dela